morgon. Idag ska vi testa Estrella julostchips. Det man bör tänka på med de här chipsen, det är om man är till exempel laktosintolerant eller mjölkproteinallergiker, så innehåller de vasslepulver. Och ostpulver, så att det är ju laktos från mjölk står till och med bakom. Men nu snackar vi inte så mycket. En blandning mellan lättsaltade chips och fotsur då. Jag har smakpanelen med också idag. Får vi se vad de tycker. Alltså, de är ju krispiga och fluffiga. Det finns en god sälta. Jag vet inte om jag ska säga att det var så mycket julostsmak. Alltså det ska väl vara den här så här typ gräddost. Kanske. Liten gräddton är det. Men helt okej. Faktiskt. Luktar inte så gott, men men det är någonting som fattas. Eller hur? Mm. Och jag tror att fröken har det som fattas. Mm. Och nu var ju du fram och gjorde sådär med den, så måste man göra så här. Och ändå blev det sådär. Ja, mm. Bra. Men från oss här i köket som har alkoholmissbruk, tömmer ut ölen, till chips. Ha en trevlig fredagkväll. Och köp gärna en sån här påse chips. I och med att det är limited edition. Inför jul. En chips. Då får vi se vad smakpanelen tycker om det. Tjup på det. Så kan jag.